Johan, berätta lite om läget inför det som väntar. Ja, en del skador har vi haft och lite sådär. Men alltså, vi har haft bra träningar, varit bra koncentration och det, vi kommer väl förberedda. Vi har haft två genomgångar också och gått igenom Ryssland, så att det känns som vi vet vad vi ska göra. Hur har det påverkat truppen, tror du, det här med flera olika spelare som är skadade och osäkra till spel? Nej, det påverkar inte så himla mycket. I klubblagen så är det alltid någon som är skadad och alltid någon som man ska vanka. Så det, personligen, jag kan ju inte påverka det och inte göra någonting åt det överhuvudtaget. Så jag går inte och tänker det självklart. Så tycker jag det är tråkigt för någon som är skadad. Men det är ingenting som jag går och tänker på. Ja, du har sett Ryssland. Ni har sett Ryssland lite mer ingående. Hur var det? Ja, de är ju ett bra lag, är de verkligen. Som tycker om att spela fotboll och som är väldigt, de jobbar bra tillsammans, står bra på plan också, men förhoppningsvis så vet vi vad vi ska, vilka ytor vi ska hitta och vi kan svara dem. Hur var det senaste mötet då? Kommer du ihåg? Ja, jag kommer ihåg att jag sprang ganska redigt på kanten där, jag kommer ihåg. Så det var en tuff match var det verkligen, men ja, det är ju inte samma spelare nu som då. Det var ett tag sedan då. Ja du, då blickar vi fram emot ett EM-kval på hemmaplan. Hur viktig kommer den här matchen att vara egentligen, tror du, i slutändan? Mot alltså huvudkonkurrenten till den första plats är det väl trots allt? Ja, absolut. Det är vi i Österrike och Ryssland som krigar om det. Och Ryssland är lite favoriterna till att ta med, framförallt när de har varit och spelat VM nu senast också. Så att självklart så vill jag ha en så bra start som möjligt på hemmaplan. Och det som man säger i kval är viktigt att vinna och kanske ta kryss på sin hemmaarena. Och det är någonting som vi ska försöka göra. Hur stora chanser ser du att du har att spela från start? Ingen aning. Det vet jag inte. Jag är här som alltid och försöker göra mitt bästa spelare och så ska jag springa som vanligt och göra det bästa för laget och spela inte. Och, då ska du springa ändå? Ja, då får jag värma upp istället. Tack. Det är bra.